Hej, mitt namn är Jack Johansson och i förmån för oss av bandet presenterar jag musikalen Rent. Hur fan beskriver man verkligt liv när verkligt livet liknar en fictionroman? Lidnöd blir död, jag får nog. Vi har en deadline, snitt pengar ur kran. Rent! Hur skriver du en hit när ditt sound är shit? En gång lät det rätt så bra. Jag har tappat kraften, om jag nu haft den, men den brann i mig ändå. Man har slutat att bry sig. Hur ska vi betala? Hur ska vi betala? Hur ska vi betala hyran nu? Vi tänder ljus. Hur gör man eld här inne när det inte finns glöd och allt bränsle känns som meningslös skit? Kan man komma med krav när ens kropp domnat av? Varje tå är vit. Tänder en brasa av posters och manus. Hur ska vi betala? Hur ska vi betala? Hur ska vi betala hyran?